Han säger istället att det är jättetöntigt. Nu är vi på väg till Noahs farfar, morfar. Jag vet inte, för de använder samma namn till båda. Så det är antingen morfar eller farfar. Jag vet inte vad ska göra där, men dit är vi på väg. Och ja, får se vad vi gör. Till en sån här bihus typ, som bin är. They have the base and then they'll build it up. Oh god. Oh my god, it's so fluffy. Alltså kolla på hunden. Nej, vad söt. Alltså det är som en typ en bomullstuss. Ready. Gud vad mörkt där. Okej, det här var en fin flör. Nu blinkar batteriet här. Men jag ska bara säga att vi är på väg hem. Jag var riktigt bra på allting. Och ni såg, jag sköt ner det äpplet. Så var det nere. Hur enkelt som helst. Ja, nu är vi på väg hem. Kul. Vi ses när jag kommer hem. Hej då. Nej. Hi guys. Jag tänkte visa vilken outfit jag hade idag. För att, ja, det var kul att se vilken outfit man har. Jag hade då, vänta, jag ska hämta min kavaj. Nu har jag min kavaj. Så här såg jag ut i alla fall. Hade håret så här, precis så här. Och senare i videon ska jag berätta ett tips på när man uppsatt hår, vad man kan göra. Ja. Och sen ser det så här. Så jag har den här där linnet, röda linnet. Jag har en kavaj. Och mitt vita skärp. Och sen de här byxorna. Sen de här skorna. Och jag har inga smycken. Och jag glömde mitt halsband. Hur kan jag glömma det halsbandet? Okej, nu ska jag visa hur man får håret att se mer fylligare ut när man har uppsatt hår. Tips! Nelly, tips, Nelly. Men det tipset är, det du behöver är en sån här, en ögonbrynsgel, mörkbrun. Alltså det här funkar om du har mörkt hår. Jag vet inte, alltså mörk hårbotten i alla fall. För jag vet inte om det funkar på blonda. Eller det är jättekonstigt om du skulle göra det. Det funkar bara på brunetter och svart och mörkt hårbotten i alla fall. Så det du behöver är en sån här ögonbrynsgrej. Men det funkar också om du har en ögonskugga, den där mörka ögonskuggan. Jag använder båda och det går även det också. Så ja. Det jag börjar med, nu har jag redan gjort det här idag, så det syns, det kommer inte synas så stor skillnad. Om ni ser här i hårbotten, det har ju försvunnit en del. Så för att det har gått hela dagen. Men då ser ni att det är väldigt ljust här. Och det är liksom så här, det är inget hår där. Så det ser väldigt tunt ut. Och då tar jag den här ögonbrynsborsten. Och bara lägger hår där jag vill ha. Jag bara gör det här där det känns att det behöver liksom.
ser ni här att det är ifyllt, men det är några linjer som inte är någonting i alls. Jag tar en ögonskugga, en mörk, brun, svart, vad som helst, och bara fyller i där den visar. Så, nu ser ni kanske skillnad här och här. Det är mycket större skillnad när jag har, när jag inte har gjort det här. Såklart. Det ser väldigt bra ut och håret ser väldigt fylligt ut. Och det ni måste tänka på om ni gör det här är att inte lägga borsten. Alltså, om ni vill ha här, lägg då den här. Och sen drar ni ut den sen. Alltså, så det inte blir så skarpt. Men det var mitt tips. Bra! Jag ska äta mat. Jag ska göra någon slags mat. Det jag har, flingor och chips. Åh, jag hatar Pop-Tarts. Jag hatar Pop-Tarts. Jo, här har hon pasta. Och jag tänkte laga spaghetti och något mer. Jag måste ha mer. De har ju den här. Det är så här sås. When? Noah är jätteelak för han åker och köper mat hela tiden utan att säga till mig, typ som han gjorde nu. Alltså, vet ni vad nyss Noah frågade mig? Han frågade så här: vill du åka till en affär och hyra en film? Och jag bara... That was not meant to happen. Great, Noah! You better clean that up. Han frågade mig nyss om jag skulle föra med till en affär och hyra filmer. Och jag bara, det är så, alltså, gammalt, man gör inte det längre. Och han bara, jo det gör man, det är ju gammalt. Okej, okay, does this shirt smell like garlic? Yes it does. Okej, okay, so I was... But don't put it on! Why? Because it smells like garlic. No, so I was wearing this shirt, I was like, because I'd randomly smell garlic, I'm like, something smells like garlic. And other people like could smell. I was like, huh. But why? And then I said that I used garlic last night. He might. You should like, wash it. I'll wash it when I'm finished with it. But yeah, so I just randomly smelled garlic. Like, huh. Didn't you shower like 1 minute ago? Yeah. Yeah, and then you put on a shirt that smells like garlic. Oh God. I'll just get rid of the vampires. Åh, oh god. Kolla, nu kokar min pasta. Jag tror den kokar för mycket faktiskt. Gud, ska det vara så här? Här har jag gjort maten. Åh oh, nej, stackaren. Doritos. Tja allihopa. Nu är det en ny dag. Kom hem från skolan. Min tvätt är klar. Kom hem från skolan för en timme sedan. Och jag plattade håret för att det var jätte... Så var det. Vi har haft upp det en tofs. Och nu ska jag redigera. Skräll. Och sen så ska jag och Julius till Malen. Vi ska köpa... Det är homecoming på lördag. Så vi ska... köpa lite kläder. Jag laddar min mobil. Jag ska redigera lite för annars jag kommer inte hinna det. För det är saker hela helgen. Och då måste jag redigera när jag kommer efter skolan imorgon. Och sen så har jag, ska jag på en fotbollsmatch. Så det blir så här. Jag måste få upp den här någon gång. Så jag måste redigera nu jättemycket. En timme. För klockan är 4:30. 4:30 är den. Och han kommer komma hit 5:30. 5:30. Då ska vi åka till Malen. Vänta. Linsen är smutsig. Oh, så. Så vi ses sen när vi är på väg till Malen. Okej, okay, om ni ser min outfit som jag har nu. Jag har bara satt på mig en annan tröja och min kavaj. Så. Ja, den här tröjan. Ja. Jag vet inte, prick eller vad det är. Skärpet som vanligt. Mixer. Och sen ska jag ha mina, de här gröna skorna. De är där uppe. Nu är jag redo. Skickat
adressen till Jay, men så han lär vara här, eller hans familj lär vara här när som helst. Nu är klockan, jag ser inte någonting, men klockan är 17:45 just nu och Jay är här när som helst. J-man, jag ser inte någonting nu. Det är för jag blundar. De här skorna, ja. Perfekt. Okej, innan han kommer så ska jag berätta vem han är. Han heter då Julius. Han är faktiskt en utbytesstudent från Tyskland. Så det är därför jag, alltså om man är två utbytesstudenter så pratar man typ, för man har något gemensamt. Så ja, det är han och jag ska gå med han på homecoming. Så vi ska gå och kolla lite homecoming kläder för han behöver köpa, som jag berättade förut. Så ja, det är så det ligger till. Och jag kallar han Jay, det är coolt. J-man. Okej, okay, J-man är inte så coolt, men J är coolt. Han lär vara här när som helst. Okej, okay, jag skämtar. Det här är Julius. Och jag bor här. Sådär. Ja, jag vet inte. Han var typ här för 5 minuter sedan. Alltså, va? Okej. Okay. Då är han här typ om 10 kanske. 5, 10. Ja, jag går in igen. För jag tänker inte sitta här i 5 minuter. Klockan är nu 20:06. Och ser ni någon Julius? Nej, han är inte här. Alltså vad är det för råtta som ska kasa på riktigt? Han ska varit här för, jag vet inte hur länge sedan, typ en timme sedan. Varför gör han så här mot mig? Han bara, åh, jag kommer om 5 minuter. Jag bara, okej, okay, jag gör mig redo, jag är klar nu. Och han bara, åh, jag kommer om en timme. Slag. Thank you. Yeah. Nu har vi kommit fram till shoppingcentrumet. Och vi ska till Shields nu tydligen. Och han ska köpa några långa byxor. Speak English. För att han är så korta tycker han. Och han vill träna i längre. Right. Det här är Julius. J.A. J.A. You want music? Yeah, thank you. You're welcome. I had breakfast and I can't have a shower. Oh. So. Oh, you... Oh, God. No, I changed my clothes, but I don't have a shower. Buy it. Why? Why do you pick three? Different sizes. I don't know. I have to try every size. Julius har tydligen bestämt sig för att ha sin rosa skjorta på homecoming. Oh, så du måste jag ha min svarta klänning. För jag kan inte ha röd klänning och han rosa skjorta. Nu har han köpt massa, eller nu har han valt massa byxor för att det är olika storlekar, så han vet inte vilken som är som hans storlek. Därför han har typ 5 stycken. Oh, my size. How do you know it's your size? My German size. But my European, you just size. Told me that it's not my European size. Maybe it will fit. But you will still try, like hate me here. Okay. Oh, 7 pants. No. And first we try this one. Where's fitting? How many pants do you have? 20? 25? Okay. How does it look like? Nope, that's the wrong direction. Where's the fitting room? Right over there. Okay, thank you. Wrong direction. Good luck. No, that's a cool. Do you book. Like them? Yeah, I like how expensive they are. No. This is $50. That's cheap. That's not expensive. Are you buying them? Hey! Oh god! That was easy.
Kolla, jag har letat efter ett rött bälte och jag hittade det. Jag måste köpa det här. Jag letar efter ett rött skärp överallt. Jag hittade det. Jag ska köpa det. Fråga vilka strumpor han ska. I don't have any crazy socks because I don't need I will need some. Oh, I want to buy this for my boyfriend. He loves pineapple. I know why. Why? I will buy this one because I have underwear with What is that? Oh, it's a fox. Yeah, with foxes. Victor, jag ska köpa dem till dig. No, I don't like. Hoppas du gillar dem. Jag skickar dem på posten. Wow. We're going to get some things to eat. And oh, Julius neck. Is paying because yeah, he's paying for my food. Because vi lyssnade på en låt och då sa jag, nu är det här som kommer låten. Sen sa han, nej, det är det här som kommer låten. Jag hade rätt. Så, ja, vi kom överens om att den som förlorade skulle betala den andra maten som vi ska äta. Ja, fortsätt videon. Could you make a whole pizza for us? Yeah, I can make a whole pizza. What kind are you want? Half with this. Okay. And half with this. The half cheese, half pepperoni? Okay. Yes. Amazing. Anything else for you? Anything? Oh, we need something to drink. Okay, what do you want? Do you have like sparkling water? I have a bottle of water, but not sparkling. Oh, okay. So one bottle of water. So one bottle of water. And what do you want? Oh, you're paying, so. So where are you from? I'm from Sweden and he's from Germany. Huh? Is it so obviously that we are exchange students? Huh? Wow, that's a big pizza. Oh. I didn't expect it at all. I'm sorry. Man kunde ju bara köpa en slice, men Julius köpte en hel pizza. Vi åt upp allt. Det är helt sjukt att vi åt upp hela. Nu är vi jättemätta. I'm done. We're so full. What? We're so full. Why? We're full. Yeah, we are full because yeah. We ate, I don't know. I don't know what that was. A bunch of pizzas. Yeah. Each unique category contains a group of themes. Use the up and down buttons to select a category, then press OK to continue. Okay. Random. No, food friends. Okay. We're food friends. Now use the up and down buttons to choose a theme. Oh, wait. Ah. Oh. 3, 2, 1. Ooh, that's... Perfect. Oh, how many now balls for your there? Final pose. Oh, beautiful. That's pretty cool. Power to bacon. Why did we use bacon? Oh, beautiful. Okay, let's go outside. Ah. Okay, nu är jag hemma igen och jag tänkte visa vad jag har köpt. Jag har köpt jättemycket, köpt för mycket. Först från American Eagle. Den här påsen. Så köpte jag bara en vit tröja. För jag var tvungen, för vi har såhär Spirit Week. Och på onsdag så måste alla seniors ha vit tröja. Så jag var tvungen att köpa en. Och sen från Shields. Så jag jobbar där. Så köpte jag ett par till såna här. Om ni kommer ihåg förra halen så köpte jag såna här. Och jag vill köpa ett par nya för jag vill ha ett par och så här chilla i. Och ett par att träna i. Så de här kanske blir träna i för det är så här Nike. Ha. Från Express. Ja. Ah, det var ett konstigt namn. Från Express så köpte jag ett rött bälte för att jag vill ha ett rött bälte. Så här ser det ut. Sen köpte jag ett par strumpor till Viktor. Alltså, Viktor, hoppas du blir glad för de här.
Sen, ja, oh, det var allt jag köpte. Nu ska, åh, oh, just det. Jag köpte från Target. Så köpte jag en så här bok för att jag har såna här bilder med min Hopper Rider. Så jag är tvungen att lägga in dem någonstans. Så jag köpte den här boken. Så jag ska lägga in bilder och sen skriva något kanske. Jag har ingen aning. Det är kul att ha kvar. Och sen köpte jag sån här. Det är bra att ha. Och sen köpte jag en foundation blurring brush. Men jag kommer ha den till rouge. Ja, jag behöver en borste till rouge. För jag använder samma borste. Rouge och bronzer. Det funkar inte. För då blir mitt ansikte rött. Den var jättemjuk. Och sist så köpte jag tuggummi. Jag har saknat tuggummi så mycket. Och jag har inte tänkt på att det finns där tuggummi i Amerika också. Det finns inte bara i Sverige. Så jag köpte tuggummi. De var helt okej. Okay. Det är bättre i Sverige då. Oh. So, so ugly now. I think it looks cool. No. Nu ser ni så här. Så, det var allt jag köpte. Jag är jättenöjd. Allt gick på typ kanske 1000 spänn. Och jag köpte så mycket. Men jag är tvungen att göra det ibland. Tycker jag. Allt var så nödvändigt. Jag behövde allting. Så. Det var bra, förutom de här kanske. Men de var liksom givet, de skulle köpa. Superfina. Ja, ha det bra, vi ses sen.